Hej, idag tänkte jag att jag ska göra en jättetrolig video. Och idag är det den 25 december och jag ska alldeles strax med min pappa och fira jul där och med släkten på pappas sida. Och det ska bli jättemysigt. Och jag hoppas verkligen att alla har haft en jättebra julafton och en fortsatt bra jul. Men jag tänkte i alla fall att jag ska visa mina julklappar idag som jag fick hos mamma igår. Och jag är jätteglad och jättetacksam för allting. Jag har fått jättefina julklappar. Så jag tänkte bara visa det för att jag tycker det är kul och jag älskar att kolla på sina videos själv. Så därför tänkte jag att jag skulle visa det. Vi kan börja med en grej som jag fick av min mamma. Och jag har ett sånt här Pandora-armband som jag har ett antal berlocker på. Och jag tycker det är jättefint. Så nu har jag det hos, hemma i stan faktiskt, för jag är på landet just nu. Men jag fick en berlock och julförpackningarna på Pandora är så himla söta. Nu jag kommer zooma in som ni ser, men det är två små silvriga katter. Och alltså de är så himla söta. För vi har ju fyra katter som ni kanske vet. Och jag tyckte den här var jättegullig. Det är två små silvriga supersöta katter. Så den här är jag jätteglad över och kommer att sätta den här på mitt armband direkt när jag kommer hem. Sen fick jag även ett par strumpbyxor. Och alltså strumpbyxor är alltid bra att ha. De här är bara svarta och det är såna här lite tjocka strumpbyxor, så det är jättebra. Och alltså strumpbyxor behövs alltid. Så tack så jättemycket för de här. Och av min farmor så fick jag ett par ullsockar. Och min bror fick också såna här. Men alltså jag fryser så himla lätt. Och sånt här är jättebra. För jag går runt. Jag har hela december gått runt i raggsockar. För det är så himla kallt. Så det här behövdes verkligen. Så tack så jättemycket farmor. Och sen så har jag fått en jätterolig grej. Jag har fått Ernst bok. Och om ni har följt mig länge så vet ni att jag älskar Ernst. Jag tycker han är underbar. Och det här är året med Ernst. Så 2 meter kärlek med mat, blommor, tankar och inredningstips. Alltså jag tycker hans böcker är så himla fina. För jag fick en annan av hans böcker i födelsedagspresent. För jag fyllde år den 20 december. Och den är också jättefin. Så ja, jag är superglad över det här. Tack så jättemycket mamma. Men skulle ni vilja att jag visar er mina födelsedagspresenter i en video? I så fall kan ni trycka på tummen upp så kan jag absolut spela in en sån också. Och sen medan vi pratar om Ernst kan jag visa att jag fick även den här. Och det här är Ernst Kirchsteiger, Lyckan i det lilla. En liten bok. Också jättefin. Alltså jag tycker som att hans böcker är jättefina. Och ja, lite mysiga citat sånt här. Sen här ska jag kolla i. Det kommer bli superkul. Alltså ja, jag älskar Ernst. Jag tycker han är så himla mysig. Jag tänker att vi kan fortsätta på Ernst-spåret. Jag fick en hel del Ernst-grejer i födelsedagspresent också. Så om ni vill se en födelsedagspresent-video så tumma upp så fixar jag det. Men jag fick även från min farmor en Ernst-handduk. Och jag har ju samlat en hel del. Så här ser handduken ut. Superfin. Och så står det: den största hjälten är den som klarar av den grå vardagen med ett leende. Supermysig. Och jag har faktiskt en hel del Ernst-handduk. Jag tycker handduken är så himla fina och stilrena. Så jag har en hel kartong uppe på vinden hemma hos mamma. Full med porslin och sådär, inte bara Ernst-grejer, men jag har massa grejer som jag ska ha sen en liten från och jag är supertaggad. Men sen det sista Ernst-grejen som jag fick av min farmor, det är en ljuslykta i porslin. Och det står: missa aldrig möjligheten att sitta ner en stund i tysthet och tänka. Också jättesöt. Det ser ut så här. Så tack så jättemycket, jag tycker det är supersöt. Och som jag precis sa så samlar jag ju en hel del grejer tills jag ska flytta hemifrån. Så jag samlade på de här Kosta Boda-glasen och jag fick 2 nya av min farmor. Och jag vill ha de här i alla färger. Jag har lila, blå, grön och rosa tror jag också. Och nu är jag svart. Eller är de här mörklila? Jag vet inte, svarta. Jag tror de är svarta, men de ser lite mörklila ut. Men ja, jag tycker de här är så himla fina. Så jag har snart en hel del av det här och det är superkul. Så tack så jättemycket farmor. Och sen av min mammas killes mamma så fick jag också så här bara att ha något hemifrån. Så jag fick en pajform, svartvit pajform, jättebra. Och så fick jag även 2 små likadana pajformer och jag fick även matchande till de här i födelsedagspresent. Den står där nere, men jag kan inte riktigt springa ner och hämta den just nu. Men sånt här jättebra att ha, så tack så jättemycket för det. Sen fick jag även geisha från dem. Supergott, så tack så mycket. Jag har faktiskt redan smakat några, de är jättegoda. Sen från dem så fick jag även en handduk. Och alltså sånt här är som sagt jättebra att ha sen när man flyttar hemifrån. Så
så bara så här, det ser ut som en tidning. Nej, eller jo, typ lite är som en tidning. Supsatt. Sen av min lillebror så fick jag en pyjamas. Och alltså jag älskar såhär mysiga söta pyjamasar. Och den här kom från Cubus, det vet jag. Och så här ser tröjan ut. Det står, it's the season to be jolly, falalala. Så jättesöt. Jag tycker, alltså, och de är så mysiga också. Jag tycker de är så himla söta. Och sen fick jag även ett par pyjamasbyxor slash typ mjukisbyxor som ser ut så här. Och de är så himla mjuka. Jag önskar att ni kunde känna på dem. Liksom bara ta på skärmen och känna. De är så himla himla mysiga och jag tycker de är jättefina också. Så tack så jättemycket Marcus för dem. Ja, jag är jätteglad. Och sen det sista jag tänkte visa är en BH jag har fått från Aviani. Som är en butik här i Göteborg. Och jag har en hel del BH därifrån. De är jättebra. Det är såna här riktiga liksom, kvalitets-BHar. Som är toppen. Det märks verkligen om man lägger lite mer på en BH. Än om man liksom köper den på H&M. För kvaliteten är sjukt stor. Men den ser i alla fall ut så här. Den är svart och nu ser inte det jättetydligt, men det är band här som går över brösten och den är superduper söt. Och här bak ser det ut så där och den här är jättefin. Den är satt jätteskönt på också, så den här är jag jättetacksam över. Och den kom från märket Elomi. Om det är någon som undrar. Men jag är jätteglad för den här, så tack så jättemycket mamma. Men ja, det var det jag fick i julklapp hos min mamma. Och jag hoppas verkligen att ni hade en jättebra jul som sagt. Och jag är jättetacksam för allting. Jag har fått jättemycket fina julklappar och jag är väldigt glad för det. Så tack så jättemycket och jag hoppas att ni får en fortsatt bra jul. Så ses vi i nästa video. Hej då! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new.